Det är ett stort nöje att få hälsa er alla välkomna till Heart Lake City. Härmed är mässan Världens husdjur invigd. Vi ses i finalen, Mia. Så det tror du, ja. Okej, Scarlett. Nu sätter vi igång. Och nu uppför du dig. Och nästa adoptionshund är... Scarlett. En underbar blandras. Scarlett älskar att leka, gå på promenader och är fulltränad. Scarlett, sitt. Scarlett, fot. Duktig vovve! Nästa djur som kan adopteras är på väg fram på scenen. Det är... Oscar! Jag visste inte att du kunde flyga. Jag håller på att lära mig, men det är jättekult. Vem var killen? Jacob, min flygpartner. Hans pappa äger flygskolan. Han är ganska jobbig. Åh, tycker du verkligen det? Ja. Hur så? Inget speciellt. Titta, där är ju Mia och Bella. En gång till. Kom igen, Bella. Kom igen. Ta det lugnt. Ett svårt hopp för Bella. Oh, nej. Nu är risken stor att Mia åker ut ur guldmedaljstriden. Det innebär att guldmedaljen går till Lacey och Ginger Snap. Medan Mia och Bella får nöja sig med silver. Va? Bra gjort, Lacey. Grattis. Är du inte sur för att du inte vann? Jag vann något annat. Nya vänner. Bra jobbat, Mia! Du kommer vinna nästa gång!